Jag vill inte. Jag vill ha den. Lämna tumme upp om ni vill att han ska strunta igen. Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Här på The Softies. Hallå! Oh my god, vart är du någonstans? Jag är här borta. Jag ser det inte. Jag har vaknat upp här, gott folk, i en helt ny värld. Och jag har ingen aning, för Softies kom in lite tidigare med och jag vet inte vart han är. Hallå! Är det här borta? Där är du! Här! Hej! Banne mig, jag kommer! Jag kommer! Vilken RP! Vilken RP! Inte förstör den nu, Softies, med en gång. Vilken folk. RP! Jag kommer! Jag hade dem där in the first half. Ja. Ah, hej, välkommen. Hej. Ja, jag har fullt liv och full mat. Vi har precis joinat en helt ny värld. Detta gott om folk om är Minecraft 1.16. Ingen pre-release, ingen snapshot. Det här är 1.16. Ja, vad skönt. Äntligen. Ja, nu är det äntligen här. Och nu, gott folk, är det precis som vanligt i Minecraft. Förutom att de har lagt in lite mer saker i Nether. Det är inte bara lite saker, det är jättemycket saker de har lagt in i Nether. Ja, det är massor. Och man skulle kunna tänka sig göra en så här: allt detta är nytt i ett. Vad vill du gosa med i oss idag? Eller vad händer här? Jag tror det. Ja, hej. Man skulle kunna göra så här: allt detta är nytt i 1.16. Men det har Stamsnet redan gjort, så vill ni se allting som är nytt i och alla andra YouTubers också för den delen. Vill ni se allting som är nytt i 1.16 på svenska, så har Stamsnet lagt ut en sån video som ni kan kolla på. Det är, vi fick en väldigt bra spån fick vi idag. Vi fick en väldigt bra spån. Ja, nu la ju vi in x antal spåns här innan. Ja, seeds för att... Jag menar seeds. Ja, vi ville ha en bra spån. Ja, och det här är en bra spån. Det här är en bra spån. Det är en ganska skön spån i och med att det är i den här biomen och att det är ganska slätt, rakt, platt. Ja. Kan man säga och så? Sen hade vi lite roliga saker här borta. Just det. Det var ju ganska... Jag kanske ska sluta och springa runt och hoppa samtidigt som jag... Ja, gör det. Ja. Sluta med det. Ja, där borta har vi ett pillager tower. Mm. Där borta. Och sen har vi lite mountains här borta. Och sen... Fan, jag orkar inte. Jag springer ändå. Det går så långsamt att gå. Ja, det gör det. Och längre bort hitåt så spånade träd i luften. Jaha. Lite udda. Men nice. Här borta så hittade vi faktiskt en... Där borta. Nu vet jag inte om ni ser detta. Men där är en liten stuga. Och det är en liten häxstuga, gott folk. Det är helt sjukt att det blev en sån också. Jajamän. Häxstuga, pillager tower, gobiom, berg, massa kor. Ja, men jag tror att... Och sen har vi massa olika svampar där, så vi kan få is snabb mat i början nu också. Det är ganska skönt. Mm, så slipper vi döda kossorna. Jajamän. Vi hade väl en... Ja, vi hade en swamp här. Då kanske vi kan få lead rätt snart. Och samla ihop alla djuren. Exakt. Med de här små... det är en ganska stor swamp här också, måste jag säga. Jag har börjat tugga lite trä. Ja, det har MeToo också gjort. Jajamän, det är GG. För det var en liten grotta här jag tänkte kika ner i. Kan du tänka dig? Ingen Rage GTA idag. Ha? Nej, det, jag har lite svårt. Du har svårt att tänka dig det? Ja, faktiskt. Ja, men så är det faktiskt. Det är rätt skönt. Gott om folk om. Kan vi få en fet tumme upp för första avsnittet av nya säsongen? Detta blir den femte säsongen av Minecraft. Ja. Det är galet. Det är crazy bananas. Och efter några avsnitt i vanlig ordning så kommer jag naturligtvis lägga ut det på hemsidan som vi brukar göra. Men inte än. Det kommer ta ett tag. Oh. Och så får vi se gott om folk om hur länge vi känner att den här säsongen kommer vara igång. Det är ju väldigt olika det där. Det bara dröser in advancements här. Jag märker det. Oh, jäklar! Du har gjort ett litet hål här. Det har jag faktiskt inte, det var här redan. Ja, vad rädd jag blev. Ja, tack, jag också. Herregud. Lite kol, det var lite nice. Ja. Lite fackle sådär, jag kanske ska börja med stentools. Ja, det tycker jag. För det kommer ju bli natt snart, Reppe. Jag funderar på om man skulle ta och fixa ordning lite innan man går ner här och börjar leta vi efter andra. Vi skulle behöva haft någon typ av mat att äta. Jajamän. Ja. Lite min tanke där också. Så jag drar och gör en sån. Sen gör vi en sån. Och så funderar jag på man ska ta en... Göra en yxa också kanske. Det är ju...
Du, en annan sak. Får här vi skulle kunna göra sängar. Exakt. Ja, det jag tänkte säga. Så fort du hittar 2 stycken järn så får du gärna tillverka på sängar åt dem. Jag sticker och hämtar lite svamp här. Ja. Så ska jag ge dig svamp. Här är det massor med mobs. Jag hörde inte att skämta, men jag ska ge dig svamp. Men jag förstod den. Jag bara kände att där ignorerade jag. Okej. Tyckte jag var skitskoj. Men okej. Ja. Jag hittade en till grotta. Jag hittade järn, soffan. Jaså? Jag kommer att ge dig den. Varför då? Alltså du kan göra en ugn. Kan du göra en ugn? Ja, jag kan göra en ugn. Ja, very good. I can do that. Jag hoppar så mycket, va? Ja, lugna dig med det. Kolla här, kolla. Boop! 3 stycken. Nice! Nice! Nu ska vi se här. Vi behöver 2 sorters swamp. Ja. Här har vi då lava. En svamp. Nice. Det var jobbigt ställe det här, va? Ja, men gå åt andra hållet då, för det var där också. Ja, det... Yeah. Det var inte jättelätt manövrerat här heller. Nej. Manövrerad. Not easy manövrerad. Det var länge sedan jag spelade Minecraft sen. Oj. Herregud. Det är ett skelett här som står och skjuter på en creeper för att jäklas med mig. Ah, nice. Oj. Där. Ja. Då fick creeper nog. Jag hörde det. Är du här någonstans? Nej, men jag ser en häxa. Okej, okay. Ja men det där, det... Åh jäklar, vilken mushroom jag hittade här! What? Woho! Monster Hunter. Jag är typ död. Ja. Vet du vad som är tur med det dock? Vi är väldigt nära spån. Ja, jo, förvisso. Det är ju inte tur att du dör, det är inte så jag menar, men... Det lät jag är nästan så. Död. Vet du vad som är tur med det? Ja, det var inte riktigt så jag menar. Acquired hardware. Du får ju en massa achievements här. Jag vet inte vad jag tycker om det. Jajamän. Ja. Det gillar du. Njetski. Njet! Är det 2 stycken svampar av vardera sort till varje skål? Nej, va? En. Nej. En. Jo. Är det det? Jag trodde det var 2 svampar. Vad billigt egentligen. Ja, det är billigt. Ja, då kommer jag tillbaks. Ja. Jag är klar. Den här svampen här, gott folk, den är så stor, va? Då har du där. It's very big. Ja, men jag hämtar svamp. Men, ja. I'm fixing mushrooms. Vi har ju en svampskog här annars. Mushrooms. Mushroom. Det var ingenting du ville använda. Ja, men det är ju den jag har varit och tagit i. Men du, okej. Du sa att det var i svampen där. Ja, den ligger bredvid mushroomskogen dock. Jag måste äta upp en ko eller en gris eller någonting här. Jag är riktigt lidande. Do it. Men du vet vad man säger. Vill man vara fin? Får man lida pin? Ja, fast det är ju inte därför jag har vill ont. Vill du vara fin? Nej. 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 Okej. Okay. Jag tar några får här. De känns gör det. Inte ta alla fåren. Don't take all of them. Jag sparar en. Ja. Ett får sparar jag. Ja, det här var bra om du kunde spara 2. Så vi kan göra farm. Exakt. Bara ett. Här var det sugar canes. Jag tror det är rätt mycket djur överlag här. Ja, jag tog en liten sån här upptäckningsfärd ändå här ute. Aha. Ja, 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 men ja, absolut. Ifall du undrar vart jag tog vägen liksom. Ja, det undrar jag faktiskt inte. Nej, hur du inte? Nej, jag står här och minar kol. Ja. Jag gör det. Ska jag äta lite fårkött? Jag måste ändå kika in liksom hur våra nya spån ser ut här. Mm. Här är det väldigt stor björkskog. Tycker vi om. Det är nice. Förutom det som är precis här så vet vi ju inte hur det ser ut. Nej. Någonstans. Exakt. Exactus. Exactamundo. Exactamundo. Här är det kol väldigt lätt tillgängligt. VGG. Någonting som de har lagt in ganska rätt överallt har jag uppfattat det som. Är såna här nya saker till nederportaler nu för folk. Asså? Jajamän. Är lite överallt? Ja, jag försöker leta upp dem, men jag hittar fan ingen. Bara för det. Och de har ju lagt in det lite överallt här nu. Och så hittar jag ingen. Hittar inte någonstans. Aj. Nej, det gjorde jag faktiskt inte.
Hittar ingenstans i Minecraft ska det här avsnittet. Letar men hittar inte. Jag måste ju verkligen hitta tillbaks dock. Jag måste hitta tillbaks snart för jag är ute och spatserar runt här och jag vet inte, nu är det börjar bli natt och grejer. Väldigt mycket mobs här nere i grottan i alla fall, hör jag. Ja, alltså det börjar bli mörkna till här nu. Det börjar mörkna till här nu. Och jag är ute, vilse. Är du på väg tillbaka? Ja, jag hoppas det. Jag vet inte riktigt vart tillbaka jag är. Nej, nej. Shit. Hoppas. Gott om folk kom. Relfsen är lite mer stabila idag. Ja, det var de ju inte igår när vi skulle spela in egentligen. Så att inte allt det här försvinner nu och sen är vi tillbaka till början när någonting har hänt. Så som det var igår. Ja. Fast då hade vi kom knappt in på ramet igår, gott folk. Nej, det var riktigt överbelastat. Ja. Nu tror jag att jag hittar en spawner här nu. Vad det hade, nice varit. Hade varit. Nu är det massa spawns. Goddammit. Ja, jag har ju en säng i min kropp. Ja. Jag kommer, jag tror att jag är åt rätt håll nu. Här är en zombie. Jag vill också ha zombie hunter eller monster hunter. Monster slayer. Kom hit. Aj! Fan vad det där för en jävla lag, du vet. Monster hunter jag. Woop, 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 woop. Du klarar den. Aj, aj. GG. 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 Jag ska säga, vart är ditt hål? Vid jordpelaren. Ah! Found it! Så där gott folk, då är jag tillbaka här. Grattis! Vilket håll gick där är du? Jag har en present åt dig. Jaha! Ja, XP-farm här. Jag har bats. Bats! Kolla här, jag har en present åt dig. Här. Ja, en blomma! Vad fin! Du kan få den här av mig. En liten köttbit. Vad fin! Kan man äta rotten flesh utan att bli mår dåligt? Ja, det kunde jag banna med. Vilken tur jag har. Ibland så. Jajamän. Oh! Snyggt. Jajamän. Nu funderar jag lite på här om du vill ha... Åh, de stackar ju nu. Vad gött. Här. Vadå? Jag har mushroom skålarna, men de har alltid stackat. Det var bara jag som minns fel. Här. Ja, skålarna har ju alltid stackat. Ja, jag har två stycken matskålar åt det här. Ifall du vill ha. Hur går det? Nja, no. Fasen. Det var tredje gången nu ett skelett skjuter på en creeper. Ja. Så kanske Onken. Någonting. Så. Det som man har oftast i början här, det är en massa verktyg av olika sorters kvaliteter som man aldrig använder. Släng. Na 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 na. Så. Man skulle kanske göra en liten kista när vi ändå håller på här nere. Innan man dör med allting. Ja, ja. Typ så. Ja, jäklar vad du hade försvunnit igen. Ja, jag tog fem stycken faktiskt. Sjukt. Ja, sjukt ja. Men jag fixar nya här. Ingen fara. Oj, här var det ett hål. Sicken grej. Här är det en massa järn. Här är det massa järn. Men vart tog mina? Nu går du på mina järn här. Vadå? Jag hade ju spottat dem redan. Här är de. De här hade jag spottat. Nej, de har jag spottat på nu. Så. Jag skulle behöva kol dock. Här har vi kol. Här har vi ännu mera järn. Ja, det är mina. Oh. Mine. Det är det. Ja. Is a mine. Sådär. Det här kan ju vara den mysigaste delen av Minecraft. Början. När man letar. Ja, jag gillar det här. Jag gillar det här i Minecraft. Början, de första episoderna när man letar upp allting nytt. När man inte har någonting. Och man måste sträva efter någonting i spelet. Det tycker jag är gött. När man väl har allting i Minecraft. Då blir det så jävla ointressant att spela. För då är det bara så här. Vi måste finslipa det här. Vi måste göra om den här farmen. Du vet. Ja, jag gillar ju endgame. Extrema farmar som kräver otroligt mycket material. Och sånt kul. CPU, datorkraft. Extrema farmar som kräver extrema datorer. Sånt gillar jag. Det tycker de faktiskt. Det här i början är inte riktigt min stil. Nej, det här är min stil. Det här kan kvitta. Ja, det här min del kvittar hade vi kunnat spåna in ett fullt kistrum.
Varför gör ni inte det? Nej, det ska vi inte. Ska vi göra det? Nej, det ska vi inte. Akta creeper! Alltså? Sunken runaway. Vad sa du? Nej. Spelar du Pokémon nu? Alltså, I don't know. Eller spelar spelet Pokémon åt dig, så att säga. jag är lite sugen på hur nya Nedder ser ut faktiskt. Ja, jo, det är väl nu klart. Nu har jag ju sett det på bild och så, filmer och så, men jag har aldrig varit där inne själv än. IRL. IRL, ja. Vad gör du nu? Sur upp! Oh my god. Sur upp! Du surade precis upp här. Ja, I did. Oh my god. Det kändes lite shit mode, men okej. Okay. Ja, nej, men jag tänkte att jag... Det är ju mest viktigt att jag klarar mig. Så jag gjorde armor. Åh, jävlar! En hel armor också, du vet. Ja, jag måste fixa på brawls. Ett par brawls? Vi kommer tappa bort oss här. Men varför fick du suit up achievementen om du inte har fixat brawls? För att det räcker med en del. Jaha, men du, hur många är det? Är det 21? Hur många är det för en hel suit? 24 väl? 24. Så att det låg ju till en hel där i, men det var någon som norpade sen. Ja, ah, den är sjuk. Ja, så nu räckte det ju inte er plötsligt. Ja, ah, den är sjuk ändå. Udda. I know. Kommer aldrig hitta tillbaka. Ska jag behöva gömma mitt skit här för att inte du ska norpa det? Det är det du menar? Nej, jag menade mer att jag skulle behöva gömma så att du norpar. Ja, men jag menar nu eftersom du kommer ge tillbaka här med samma mynt. Ah, ja, definitivt. Mm. Jag behöver 7 hinkar. Det är en sån här liten idé jag har fått här. Ja, nu trodde jag att du faktiskt var allvarlig. Vadå? Men det var bara för att du skulle... Det var för att du skulle wasta mina järnisar. Ja, exakt. Upp! Pew, pew! Jag har jag faktiskt jag järn. Tillbaka. Så det räcker till både dig och mig nu. Ja, same faktiskt. Ja. Då kan vi sluta gnälla om det där. Hopp. Japp. Ska se om jag hittar tillbaka. Jag åker iväg allt för långt här. Vad är det här för hål? Har du varit här nere? Vet jag inte. Men vad är det här för något gulligt litet hål? Vad är det här? Jag är guld. Hittade Whippet guld wow. Precis. Whippet hittar guld i Minecraft. GG. Vart fasen är jag? Nu är jag borttappad här. Whippet hittar guld! Ja. Jag hittar inte ut. Jag tänker om jag kan hitta en liten... Ännu längre ner. Upp. Nu hör jag lava här. Nu är det natt och jag kom ut utomhus fast någon annanstans. Du kan ju också bara gå ner i hålet igen. Typ. Ja, jo. Men jag hittar ju inte dit jag skulle. Nej, nu har jag 42 stycken järn här. Det här är en bra början. En bra början, gott folk. Det kan det här avsnittet heta. En bra början. Ja, exakt. Ännu mera järn. Hoppas inte en massa skit här nu. Och redstone! Och ännu mera järn! Wow! Ännu mera järn! Oh my god, massa lava du. Det var sjukt mycket järn här nere dock. Ja, men det var väl bra då. Ja, I strocka ådra. Negativt. Ja. Det är din grej. Du är precis ovanför mig nu. Ja, jag är vid ugnen där. Ja. Det här är ju sinnes. Det här måste ha 2 järn. Ja, men kolla här. Det slutar. Men kolla här! Det slutar kolla! Aldrig! Det slutar aldrig! Nu åt jag ett spindelöga. Bara jag tror jag så. Ja. Gerald, eller? Ja. Oh my god. Faktiskt. Du är helt galen. Japp. Så, vad behöver jag ha? Jag behöver brails. I need some brails. Nu är det morgon. Då tänker jag att jag kommer upp igen. Alldeles strax. Ja. Jag vill hitta en sån här nedderportal. Mm. Det hade varit mysigt. Se hur det ser ut. Absolut. Jag är helt med. Och en hink hade varit nice att hitta också. Det här är sinnessjukt. Jag ska bara plocka upp den här. Gott och folk, om jag tar lite paus så ska jag plocka lite järn och så ska jag ta mig uppåt och så återkommer vi alldeles strax.
Ja, alltså gott om folk om. Nu är bokstavligt talat på nästan samma block som jag tog en paus här. Så gick jag fram, plockade bort alla järnhissar här. Satt ut lite sten och så smälte jag allt mitt järn. Men jag backade och högg bort ett block. Jaha. Vad jaha, betyder det? Att jag hittade diamant. Gjorde du? Ja. Här någonstans tog jag en paus. Och så gick jag fram och så har vi haft en paus nu i 5 minuter eller 10 minuter. Och här är det på riktigt diamant nere i lavan. Det var ju lite sjukt. Nere i lavan. Så om jag hugger bort... Va? Låt den vara. Nej. Jo. Nej, jag kan inte... Jag kan inte kom låta... Igen. Nej! Våga. Kom igen, det blir våga. Roligt. Våga. Våga. Ja. Det är en challenge. Du kommer aldrig våga. Jag ville inte våga. Nej, nej, för du vågar inte. Nej, jag ville inte våga. Nej, du törs inte. Jag ville inte våga. Törs inte. Jag vill inte. Jag vill ha den. Lämna tumme upp om ni vill att han ska strunta igen. Gott folk! Ska jag bara råka gå förbi den så bara... glöm inte tumme upp ifall ni såg diamant i detta avsnittet som jag missade. Som jag missade. Oh yeah. Frågan är nu om det kommer... nej, det var faktiskt ingenting där under. Oh yeah. Oh yeah! Du kunde bara inte låta bli. Nej. Jag har letat svamp här, men jag hittar inga bruna svampar. Jag har bruna svampar på... Nej, de ligger i lådan. Den lådan som vi inte hittar. Ja. Ja. Jag tappar bort våran enda kista. Ja, den lådan. Den lådan. För det är bara röda svampar i den här. Ja, det är väldigt... Svampskogen. Det är det faktiskt. Det är lite hungrig. Du är hungrig. Jag är hungrig, jag har ingen mat. Jag kommer också snart bli hungrig, känner jag. Ja, bra. Skärp er, lava. Jag får nog ta och... Oh my god, det är ju mängder diamanter här under. Oj. När jag säger mängder. Mängder som jag menar i alla fall en till. Aha. Vi kan ju en ho. Vad ska vi göra till? Farma. Ja, det är sant. Ja, 4 stycken diamanter nu gott om folk kom. Wow. Kan vi göra 2 stycken? Wow. Eller så gör jag en pickaxe till mig. Ja. Vilka två hoes? Ego pickaxe. Jag vill inte ha någon hose. Vad ska vi med det till? Farma. Nej, men... Fixa achievement. Med diamant hose. Ja, det är ju en achievement. Nej. Ja, att göra sönder hela, ja. Ja. Ja, det är... It's true. Nice. Jag varit, nu kommer inte jag hitta upp för det. Vart är ens upp här? Är det här? Om du drar musen rakt fram så kommer du titta uppåt. Där upp. Ja, nu har jag gjort en ny säng här. Ja. Du är så bra. Jag vet. Så vi byter soft, det är så bra. Han måste ha skämtat. Jag tror inte att det var härifrån jag kom dock. Men jag är tvungen att gå hit och ta det ändå. Hela vägen. Hela vägen har sett det heller. Nu går solen ner. Nej, men snälla. Ja. Ja, det är därför det är så bra en säng. Ja. Så man kan söva börten. Synd att inte du har någon. Du ska inte riva sådana. Men. Men? Men du har ingen. Jag har faktiskt ingen. Nej. Nej. Nu har jag... Vad är det här? Ingenting. Jag hörde någonting här. Mm-hmm. Kan det ha varit ett skelett, tro? Ska jag dö här med mina 2-4 diamanter nu? Japp. Det var ju inte så bra. Vad är det här? Jag ska försöka hitta hem igen. Vad är diamanter? Ja, jag bygger ett hus. Gör det. Det var då hus. Det är jättemörkt här. Jag måste gömma mig någonstans. Jaha. Jag hittar mer diamanter gott om folk om. I en ravin av alla ställena. Jaha. Det sjuker du. Nu kan vi göra varsin pickaxe. Wow. Wow. Nu var det ju lätt att nu komma upp här i raviner också. Ish. Gott folk, jag tar en liten pausa lite där och så återkommer vi när jag har kommit upp ur den här ravinen faktiskt, tror jag. Så där som gott om folk om. Gott om folk om. Då var jag uppe på ytan igen och jag har faktiskt hittat den lilla bortglömda kistan. Och Softis har gjort ett hus. Fint hus. Ja. Kan du tänka dig? Ja, det är ju väldigt mycket djur här. Det är otroligt mycket djur. Jajamän. Det är ju faktiskt trevligt. Ska se här ifall jag
Jag har plockat med mig några godsaker på vägen här, Pito. Jag har plockat med mig lite sugar canes. Mm-hmm. Kan man tycka är intressant. Ja, definitivt. Ligger du här inne nu? My god. Hallå, så? Hej. Oj. Jag står, skulle jag vilja. Nej, men två fina dadiloder som står utanför. Ja, dadiloder hittar jag. Dadilunions. Ja. Nu ska vi se här. Du har gjort lite kistor här också. Där har vi... Vad tycker du om min... Hur fan, du har gjort fyra stora dubbelkistor och den första jag tittar in i här är bara blandat sten, ull, drops, järn, dirt, allt blandat med en gång, du vet. Ja, ja. Ah, jag lägger... Nice. Det var ett litet panikhus det här när du snurrade runt nere i grottan. Ja, ja, det kan jag förstå att det var. Ja. 60 stycken järn dunkar jag in här. Ja, dunka in ett. Och sen lägger vi godsakerna. Här har jag 63 järn till, by the way. Så jag har 63 järn på smältning. Eller 60 järn på smältning och 63 järn som är smält. Mm-hmm. Jag tänkte jag skulle ta och göra en armor. Så här fort har jag nog aldrig haft en armor, tror jag. Fan! Ursäkta, svor upp lite i mitt eget avsnitt. Ja, du gjorde det. Ja, lite. Här! Men... Nej. Och jag råkar göra två hjälmar. Ja, vi lägger den i lådan. Jag skulle, nej, inte den lådan. Jag skulle göra en skjorta och så gjorde en extra hjälm. Det var inte rätt. Nej, det var fel faktiskt. Det var jättetossigt. Så ja. Tossi. Så där gör vi en liten spade och sen gör vi en liten yxa. Och då har vi full utrustning i första avsnittet. Jag säger då det, vill du ha en liten diamant pickaxe? Alltså, den här skiten kan jag ju kasta. Du vill, det var ett ja, som andra ord. Ja. Ja. Då löser Whippet det. Skulle man kunna säga. Whippet löser det nu. Whippet löser det. Donk. Donk. Varför fick jag ingen achievement för det dock? För det är ingen achievement. Här. Woo! La la la! Fett! Ja, fett med bara till. Ja. Så. Då är vi kittade och klara för nästa avsnitt. Mm, det är vi definitivt. Som blir på din kanal i övermorgon. Då blir det matjakt, tror jag. Jag är hungrig. Ska vi, kan vi inte ringa Matgeek och fråga om han är med? Jo, kan vi göra. Han kan laga mat åt oss. Ja, men så vi fixar... Vi kan bygga ett litet kök åt honom. Vi fixar mat, men så lagar han. Han var skoj i och för sig. Men gott och folk om. Glöm inte att lämna en fet tumme upp för första avsnittet. Glöm inte att kommentera, prenumerera. Och kika in morgondagens avsnitt som kommer på kanelen. Kanelen. Ja. Så ses vi där. Ha det bra! Hej då!